Då kör vi igång andra halvlek. Bajens grabbar leder med 4-0. Så vi kan försöka hitta lite passningsspel som inte är så slarvigt. Vendela, på marken passningar nu! Lätta passningar! Det är bra. Bra. Bra, Nicole. Ta fram, ta fram! Helt snyggt. Bra. Där! Bra, Nicole! Nu då. Bra. Snyggt löst. Wow! Bra boysarna! Bra Myra! Där var det. Bra försök, Mira! Bollen på marken nu, tjejer! Gör det lätt för varandra! Lois, kom lite längre ut med en gång från början. Hela vägen, hela vägen. Bra, har vi. Har vi. Bra, gå dit. Bra, målet först på den. Molly. Bra, gå på målet. Ta det lugnt. Nu måste vi vakna, Hammarby. Vem spelar det? Upp på den här nu, Johanna, nicka bort den! Gå dit! Lägg ner! Tålamod nu, på marken, gör det lätt! Det är slarvigt. Ja, det är otroligt. Det är så nära. Vi måste jobba hemma. Fort. Ta rygg. Nicole, full fart. Nu är målet. Full fart, Nicole. Hem. Vi byter på toppen. Och vi byter med. Det är väl. Bra. Ska vi igen? Svårt. Bra, här finns. Kom med till koll. Bra. Nu skjuter man.
Heja! Bra spel tjejer, hem Nicole! Vänta, fiska! Ut, Lars, ut! Ni sitter där borta. Mårten, hur lång är en halvlek? 25 minuter. Eddie! Byte! Är nästa match också? Nej, 2x20. Gå ner, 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 Vänta, okej, låt inte han tuffa dig, Molly. Du är tuff, du är stark. Kreativt. Sakta vid en kant här bakom Pelle så att du har henne. Bra, vända blå. Bra, ta fram. Bra, visa tydligt. Gå ner, visa Nicole. Bra, ta fram den här. Fart, fart, fart. Speed. Nej. Bra. Lägg dig bort. Upp, Molly kom. Lea. Måste jobba. Tvekan så tror jag att någon annan kommer ta bollarna. Bättre att två går dit än att ingen. För nu står du och tittar och väntar lite för mycket. Okej? Och sen när det är en kamp där, du vet att han kommer försöka tackla till dig. Spänn kroppen och tackla honom istället. Du låter folk tackla dig fast du står och stärker det. Är du med? Var lite tuffare och elakare. Bra. Bra Greta. Kom här. Ta det lugnt nu! Ta ryggen! En gång till. Är det kolla, din spelare Nicole! Kolla inte boll! Bra fäll! Längre ner Nicole, inte för nära honom. Där bra! Nu löser vi. Visa dig Nicole, gå ner och visa dig. Möt bollen. Bra. Intentionen var god. Bra, kör. Gå, Mira går! Vänt spelet! Jag ringer. Bra. Mira, gå! Nicole, när hon har bollen, du måste komma längre ner. Skönt spelat. Bra. Trampa. Bra, fart på bortre. Stoppa. Yes. Kom igen nu då! Bra, varsitt! Det var så speed. Mira, mitt, kom Greta. Tuba. Lägg ner. Bra Greta. Nej. Det måste vara våra. Hon såg inte det tyvärr. Kom igen! Får vi ingenting? Testa.
Nu då. Akta! In i mål, Lars! Ja, gå Mira, gå Mira! Speed. Tro på den, tro på den. Kom igen, not. Bra. Mira, spelbar! Mira, vi ser dig! Mål! Skjut! Kom Lina! Det är bra, kör! Målvakt, Lea! Vändla finns! Vänd dig där, snacka på ytan, det är jättebra läge för dig, Johanna! Försök att få fram den backen! Nicole! Nicole, där du spelade! Vändla närmare! Ja, det är okej. Har vi? Rapp på fiska. Fira full fart! Det är bra. Mira! Ta det lugnt, du är ensam. Svår pass. Det går. Fort. Bra, stoppa Nicole, fort. In på mål. Ja, det är så. Hem Nicole, fort. Ja, 12-13 minuter. Så ungefär halva. Det är lätt. Ja, men vi ska börja vad? Ja, tänk, det är 20 minuter kvar nu. Så ta kort på det. Ja, turligt. Så, rulla. Tålamod. Så är ni kvar. Från i fickan. Nej. Ner, längre ner, Nicole. Bra. Fram. Gå. Hårdare pass, Lars! Johanna, spelbar. Säkrare pass! Mira, är du back nu, eller? Ja. Vet du, är det okej, eller? Ja. Långt huvud, det är bra. Visa, kom här. Längre ner. Där, snart, bra. Bra. Nu. Speed. Mira, du är bort. Ja. Mira! Ja, simpelt. Vendela, kom! Beta back. Johanna! Det är 10 av en bra försök!
Nu är ni. Du får jobba hem. Full fart, Eddie. Tja. Ja, David. Så spelbara, ut på kanten här, Pelle. Spelbar. David, David. Ja, David. Du är fri. Ta det lugnt, ta det lugnt. Vi spelar inte. Bra, Johanna spelbar, Johanna. Bra, ta fram skjut. Ja, jo, jo. Bra, Eddie. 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 Nej, nej. Foton är din, Pelle. Tillbaka henne. Fart, Johanna! Snacka, Mira. Möt bollen, ta det lugnt. Visa det här, Nicole. Brett. Bra, Maja! Bra. Kom igen. Bra. Höj om, höj om, höj om. Ta fram, Lars, ta fram! Gå i kär! Rör på henne, tjejer! Ta fram! Bra, gå på mål! Eddie, du måste jobba nu! Annars dyker jag ut dig! Hon tar vi sida! Bra, ut med vänster! Hör du, på! Stopp. Bra. Gå dit. Vi går hela vägen. Sätt pressen. Fortsätt här, Mira. Upp på den. Upp på den. Ja. Bra. Bra, tjejer. Kom igen, Maja. Ja, men det är bra. Bra, lägg ner. Okej, vända in på topp. Hur målade du på min skit? Alla fyrer! Ta det lugnt, Johanna, när vi har boll. Slipper vi jaga. Var rädd om boll. Bra, varsin. Lea, Lea upp och sätt press. Du var där. Här är din, Lea. Här är din, varsin. Bra, har vi. Det är bra. Ta det lugnt. Bra, Johanna, spel bara. Ta hit den, Johanna. Det är bra nu, Lea. Bra, fart. Spelbart. Tuva. Vi får lika samma yta. Spel inte samma yta, killar. Bra, varsin. Nu då, lös det. Bra. Lea, kom. Kom, Nicole. Bakom ryggen nu, Pelle. Kolla bak. Mira, fin. Bra, ta fram. Bra. Här är målet. Ja. Ta fram och skjut. Bra. Ja. Ta Mira. Smått, Mira. Ett, ett. Tjejo. Ett, ett. Ja, kom då. Lia back. Mira mitt. Har du vatten, Jana? Ja, vad finns det där i vita påsen? Har du slut på vatten? Finns det där i vita påsen? De flaskorna? David!
var den svarta, inte sportflaskan, kan du ta hälla i. Har vi, upp i ryggen. Varsin nu tjejer. Ja, i vart, i vart. Bra. Ja. Bra. Upp här Molly, ta upp på vem här. Lea, du har det här. Bra, kämpat Majen. Det är Majen. Mm. Då är det picka. Det är bra. Fantastiskt. Bra, Vendela! Ja. Nej, det gör ingenting. Bra, den har vi, Molly, full fart. Kom igen här. Du orkar, Molly. Stå. Bra, den är med. Vi hoppar inte. Ja. Varsin. Tuva, kom! Nu tar ni på andra sidan. Ytter. Kom igen, gärna två sista minuter. Bra. Bra, Greta vill ha, löser vi det! Bra, Tuva. Kom igen då! Janet. Åh, oh, Nicole! Kör! Nicole, Molly, full fart! Molly, full fart! Bra, fortsätt, Lars! Killar! Bra, ta det lugnt! Kom igen, nu tar du! Bra, hittar vi någon gomm i den? Bra, ta fram! Det är bra, Mira! Fel bara! Bra! Lägg ner. Bra, spel bara Mira. Kom och möt bollen, vända. Ta det, Molly, gå på. Och matchen slut. Bra tjejer och killar.